Välkomna till Vietnam och Hue. Och nu är vi i Imperial City här i Vietnam, i Hue. Ja, det är den stora turistattraktionen i staden. Det är en gamla tempel ännu en gång på kanalen. Det har inte varit så många, va? Eller var det här? Ja, får nog gå tillbaka och kolla på de gamla videorna i alla fall. Men fokus idag är Hue. Och vad man kan göra en dag egentligen i Hue. Jag kommer vara här i den här parken, skulle jag kalla det. Tempelparken kallar jag det på svenska. Imperial City, jag har inte läst på jättenoga. Men gammalt här i alla fall. Och det blev ju förstört under Vietnamkriget, förstod jag. Och har de byggt upp igen. För att boosta turismen här i Vietnam lite. Men i alla fall, vad vi ska göra i videon. Jo, som sagt, jag ska visa er vad man gör en dag här. Äta såklart, dricka mycket vatten. Det är typ, känns som det är 40 grader. Klockan är bara 10 på morgonen. Och vi ska besöka någon gammal, eller övergiven nöjespark. Det ska jag besöka lite senare i videon. Så häng med på en dag i Hue, Vietnam. Ja, det blir en bra dag, tror jag. Skål på vatten! Yay! Då har vi sett lite av Imperial City här i Hue i Vietnam här. Och lite intressant fakta. Varför det är ju den Hue har ju varit Vietnams huvudstad från tidigt 1800-tal till 1945, så var den. Så styrdes Vietnam av egentligen den här staden jag är i nu, den här lilla, den här staden jag är alltså i, de här ruinerna eller de här templerna jag är i nu. Det är inte så gammalt, jag trodde det var äldre här, men det är inte så gammalt ändå. Men i alla fall härifrån så styrde de Vietnam från 1802 tror jag till 1945. Så styrdes landet från Hue och från den här staden som ni har sett bilder ifrån. Ja, exakt. Och ja, vad ska vi säga nu? Men nu är ju, vilken är huvudstaden i Vietnam nu, tror jag? Jo, det är Hanoi. Hanoi är ju huvudstaden i Vietnam nu. Jag tror ändå att Saigon har varit
huvudstaden förut också. Så de byter. Det är inte som i Sverige. Stockholm har varit huvudstaden hela tiden. Typ, va? Eller? Har du det? Mm, jag tror det. ja, det vet jag. Jag är ju inte historiker. Jag, det här har jag bara kollat upp. Men i alla fall. Det är lite intressant fakta. Men vi fortsätter vår dag i Hue. Kanske nästa anhalt är mat. Mat. Vad kan man äta i Vietnam? I den centrala delen i Vietnam. Mm, det är en bra fråga. Kanske nudlar? Vårrullar? Ja, vem vet vad man kan äta här? Ja, man kan nog äta allt egentligen. Men vi kör mat. Mat. Mot maten. Ja. Jag har kommit till marknaden nu och jag ska käka lite nudelsoppa. Får se vad det blir. Se hur jag mår imorgon. Som sagt, som alltid man vet aldrig riktigt vad man får. Men något köttaktigt blir det väl, tror jag. Det är alltid spännande. Det står inte riktigt på engelska heller, så... Ja, så är det när man inte kan språket riktigt. Yes, ja. Det är vårrullar. You coffee? No, tea. Tea? Yeah. Chili. No, it's okay. Thank you. Oh, tea. Ska vi se hur detta går då. Nu går rullarna. Jag trodde jag skulle få nudelsoppa. Varför sa jag nudelsoppa? Fick på vårrullar kött, men jag kanske får en nudelsoppa också. Kolla här då. Riktiga vårrullar. Grillspett, det är ju... De äter väldigt mycket alltså fläskkött. Här. Väldigt gott det här. Men man vet inte riktigt hur djuren har det här i Vietnam faktiskt. Jag har inte sett så mycket... Jo, jag har faktiskt sett... Chapsen har ganska bra. Även den. Men ja...
Det är gott där, va? Nej, jag ska äta upp här. Får se om jag får en nudelsoppa. Då får vi se vad det kostar också. Ingen aning. Men vi ses. Så ska jag betala. Ska jag betala. Ska se vad det kostar också. Mm. Fick med oss lite nudelsoppa också. Ska vi se hur det här smakar då? Det blir mätt idag också. No, it's okay. Thank you. Då var man mätt. Och maten, ja, den kostade ungefär 70 kronor. Men jag fick, alltså de bara, jag fick ju vårrullar, två olika kött och en nudelsoppa och lite te. Men jag vet inte, för mig tyckte det var ett bra pris. Kanske blev lurad för att man är turist. Men det är 70 kronor för mig, inte så mycket. 70 kronor för dem är väl, det är nog bra. Men gott var det, eller vad? Oj. Så försöker de sälja på. Här försöker de sälja mango. Så. No, thank you, no mango. Thank you. Ja, och jag är på marknad faktiskt. Har jag hamnat på. Men här ska vi inte vara länge till. Nu ska vi försöka ta oss den här gamla övergivna nöjesparken som jag pratade om i inledningen av videon. Så vi ses där borta. Eller på nöjesparken, vad det nu heter. Jag vet inte vad den heter. För det fanns ett vietnamesiskt namn. Jag vill inte uttala. Så ja. Men vi ses. Då har vi kommit till ett ännu känt landmärke här i Hue. Den här draken. Jag vet inte riktigt vad det är för något. Jag tror det var en del av en nöjespark där. Jag har precis kommit. Jag tog en Uber Grab heter det här i Vietnam. För typ 15 kronor från stan. En bit utanför. Jag ska gå runt här lite och se om det finns några mer sevärdheter. Men här. Här har vi den väldigt kända draken. Om ni söker HUE Vietnam så kommer den garanterat komma upp, den här draken. Ja, men det är kul. Och jaga landmärken.
Det är alltid roligt. Så man har sett på, man har sett något på internet, eller man har sett, ja, faktiskt så såg jag några amerikanare som jag träffade i Ecuador. De var också här i, de är också här i trakterna. Jag hajkade med dem i Ecuador och det var de här som la upp en bild på den här på Instagram och undrade, vart fan är ni eller? Och då sa de vart de var. Och då tänkte jag, då måste jag bara åka hit, då måste jag bara åka hit. Och då åkte jag hit. Och nu är jag här. Och de är i Laos. Så de är steget före mig. Ja. Men det verkar vara en så här observatorium eller något, tror jag. Vet inte. Men vi fortsätter. Ut vad det har varit här en gång i tiden. Det har ju varit ett vattenland. Ett vattenland som har lämnat till sitt öde här i Vietnam. En vattenpark. Ja. Det kunde man kanske lista ut med drakar och grejer. Ja. Så ja. Så här ser ett vattenland ut när ingen gör någonting åt det. Skulle ni bada här, tror jag? Ja. Här har vi en gammal, ja. Klassiker. Tre klassiker på rad här. Ja, men inte så långa dock. Bara några meter. Kan det vara därför det var ingen fart i det? Men så ett vattenland har detta varit. Här borta, här verkar det vara en jävlarskanal. Eller vad? Det här är nog kanske en sån här... Jag ska kolla. Det här ser ut som en... Någon flumride-aktigt. Eller bara vatten här. Den här går ju väldigt... Den går runt hela parken typ. Eller runt hela vattenlandet där. Ja, vi undersöker lite mer. Vad vi hittar. Ja, man är inte ensam här. Det är lite mer utforskare här på i parken. Thank you.
Så, där ja. Då har vi faktiskt gjort de tre måsterna som jag hade i OE. Det var den här var egentligen nummer ett. Men det blev ju plats nummer tre som jag besökte. Och först var de här templerna i början av videon. Det var ju egentligen ett måste. Men det här för mig själv, för mig personligen var det här ett måste att besöka. Och även marknaden där jag käkade lunch var också ett måste när man är i. Så ja, dagen har kommit till ända. Klockan är faktiskt tre nu. Så ja, vad ska jag göra som av dagen? Jag tror inte jag kommer göra så jättemycket intressant mer. Men det här är spännande. Ja.